dags för semifinal. Det börjar dra ihop sig, som den tjocka kärringen sa. Vi har vid min högra sida Simon och vid min vänstra sida Jocke. Vi känner igen dem båda två sedan tidigare. Behöver inte presentera dem så mycket, mycket mer. Vi kommer köra precis som tidigare. Samma regler, inga händer i backen och så vidare. Inga fötter i backen. Utan det är rena, snygga regler också. En rena, snygg fight vill jag ha. Fattar du det? Ja. Fattar du det? Ja. Bra. Då kör vi så att vi gör en sten och en sax och en påse. Lycka till. Då. Snabbt och smärtfritt. Första semifinalen blev inte en match, det blev en avrättning och den gjordes ganska snabbt av Affärs-Jocke. Bra kämpat.